Tjo, what's up, mitt namn är Ilmar. Daniel! Vi kommer från Brazil Productions. We were in the paper! Vi kände... Take it easy. The people knows that we are in the newspaper, okay? Take it easy, man. And you need to take it as Swedish, okay? Jo, det nämner så att... Det är nämligen så att vi kommer gästas utav det vet du här på The Strip nu på lördag. Lördag! Woo! Strip! Take it easy. Give me 2 seconds, I can tell them. Som sagt, vi kommer minna runt här med er gäster och köra på riktigt ordentligt. Hey, yo. What? Don't look at it. Look at it, man. Okay? Take it easy, man. Yes, nu på lördag, be there och be square. Vi bara bomba! That's my fucking line, man. Vi bara bombar. Förstår du?